Hej och välkommen till ett år med Gud. Mitt namn är Marie. Idag får jag se lite rolig ut så här. I hatt. Jag känner att jag var tvungen att liksom ta på en sjal här nu. För solen ligger på så starkt. Det är helt ljuvligt ute. Det är helt underbart. Det är som sommarvärme. Så jag njuter. Jag är alldeles ensam här idag på gården. Och det är alldeles tyst och stilla. Det är bara jag och Gud med en minne som är närvarande här. Bland humlor och... det är så mycket djur i luften så när man tittar ut så är det flygor och allt möjligt. Och rapsen, de har inte blommat ut helt än. Inte här på det här fältet. Men de är på god väg. Men jag älskar solen. Jag känner hur hela kroppen och själen och anden bara... jag bara behöver det. Känna värmen som kan liksom sjunka ända ner i djupet av min kropp. Ungefär som att bryta igenom kärlen. Vinden som liksom kommer och bara så smäker en på kinden. Fläktar lite så skönt. Men jag vet också om att helt plötsligt så blir huden mättad. Och det känner jag redan på mina armar nu. Jag har suttit och skrivit länge. Tyckte jag försökte hålla mina armar i skugga, men ändå så känner jag nu måste jag ha på mig någonting här. Och det är så skönt med sjalar som liksom är så här. Det är som ett litet mjukt tält att krypa in i. Så då får man se ut så här. Det är okej, tänker jag. Och insikterna i sig har gjort entré. Jag har blivit biten här på halsen. Jag vet inte vad det är. Men in i bobben var det kliar. Alltså. Och jag vet inte varför jag envisas med att jag ska ha halsbandet på mig. Varför jag inte bara ta av det, för det ligger och skaver. Konstiga saker ibland. En sån konstig sak. Det har aldrig hänt mig förut, men nu har det hänt två gånger. Och det är att mina ögonfransar bryts. Ingen aning om varför det händer. Tycker det är jättemärkligt. Första gången det hände var för ett bra tag sedan. Och då gjorde det bara så ont när jag kliade mig i ögat, så jag fattade inte vad det var för någonting. Och så såg jag det inte från några dagar senast. Det var konstigt så ut när jag skulle sätta på mascara. Precis som att, men vänta. Det ser ut som om de har brutit av. Tänkte det var ju märkligt. Och det hade de. Så hände det i förrgår igen. Och jag minns inte i vilket sammanhang. Jag bara minns den här, det är en speciell smärta. Det bara sticker till i liksom i kanten på ögonen då. Där fransan sitter och bara, shit, vad var det för något? Så såg jag dagen efter. Nej men, tänkte jag, ser jag fel? Har det brutits fler? Ja, tänkte jag, vad skumt. Det lilla räcker för att jag ska behöva möta min egen fåfänga, inser jag då. Det finns en sak jag alltid har tyckt om hos mig själv, oavsett liksom. Och det är mina ögon, mina bruna ögon. Att jag tänkte att jag har fina ögon. Och så märker jag hur jag verkligen får möta en kroppslig fåfänga som jag inte tror att jag har så mycket. För jag möter när jag ser att, men gud, det stör mig. Det stör mig att mina ögonfransar har brutit så att det blir inte lika fint. Och sen så den här frågan som jag alltid ställer mig oavsett vad som händer i mitt liv, så jag undrar vad som ligger liksom under det här. Först får jag möta min fåfänga,
Och sen så ställer jag mig såklart den rent praktiska frågan, men vad beror det på då? Är det någonting med mascaran? Behöver jag köpa en ny mascara? Är det någonting med den som gör att den blir så stel, så om jag bara kliar mig lite så bryts det, eller vad? För jag vill inte tappa alla mina bryta av alla mina ögonbryn, för det är mer än tillräckligt nu. Men så har jag den där underliggande också, den ytterligare, den tredje dimensionen. Så det första är liksom ytan. Jag möter min förfänga. Okej, bra Marie. I det så kan du ödmjuka dig och förstå när andra tycker att det är någonting på deras kropp som inte de är nöjda med, och du tycker vad det är. Det är du jättefin. Så ja, får du möta det. Det är översta lagret. Inte att förringa, men dock yta. Nästa. Vad är det som händer? Vad beror detta på? Ja, det är det underliggande. Det är ju inte normalt att de bryts ju. Så någonting är det ju. Och det tredje. Vad vill Gud säga med det här? Och då vet jag att en av de saker som jag då inte vet om det är det Gud pekar på. Men det är det här med, eftersom det då är ögat, så tänker jag att det är själens lampa. Det är Bibeln om att ta först ut bjälken ur ditt eget öga innan du liksom petar på, vill ta ut flisan ur den andres. Vad är det, tänker jag? Är det någonting här som ligger på ett djupare plan som Gud vill att jag ska se? Och han gör det då uppmärksamma. Han använder på något vis omständigheter för att liksom peka på någonting. Så förhåller jag mig till tillvaron. Jag försöker se den på alla planen. Jag möter min egen förfänga. Jag ställer mig frågan, vad är det som faktiskt sker? Är det någonting med mascaran eller någonting med mina ögonfransar? Är det min kropp som signalerar någonting? För vad är det som gör att de plus kan brytas? Jag är snart 50 år, aldrig hänt förut. Och sen det underliggande, verkligen djupa dimensionen. Vad är det Gud försöker också förmedla genom mina ögonfransar som knäcks? Så förhåller jag mig till tillvaro. Kommer några ord här som bara seglade in när jag lyssnade efter. De där tre skikten, det var som det översta blev som en självmedvetenhet. Eller snarare självupptagenhet, skulle jag vilja säga. Fåfängan. Självupptagenhet är vad är ytan på mig som jag har. Sen är det en medvetenhet. Jag liksom blir medveten om att det är någonting som händer, och jag undrar och söker förklaringen till vad är det. Och sen är det då det jag undrar över, vad är det Gud vill ha sagt med detta, det vill säga det undermedvetna. Så de tre nivåerna, självupptagenhet, medvetenhet och det undermedvetna som vill liksom stiga upp och bli medvetet. Så förhåller jag mig. Därför är ingenting för mig en slump. Inte ens knäckta ögonfransar. Jag tar mig verkligen tid att försöka förstå. För det är inte normalt. Trots allt så är det inte det. Så att, ja. Idag ska vi läsa första Johannesbrevet 5. 13-15, nu blev jag alltid, plötsligt blev jag alltid så osäker. Först nu vet så vet jag inte, tänker jag. Ja, jo, det var rätt. Det lyder så här. Detta skriver jag till er som tror på Guds sons namn, för att ni ska veta att ni har evigt liv. Och vår frimodiga tro på Gud är denna.
Om vi hör honom, om vi ber honom om något efter hans vilja, så hör han oss. Och om vi vet att han hör oss vad vi än ber om, så vet vi också att vi får vad vi ber honom om. Så lyder Herrens ord. Jag är så glad för att jag igår satte ord på min djupaste längtan. För det hör samman med det här. Och jag tror faktiskt att min djupaste längtan är en universell mänsklig längtan. Men jag har haft längtan som en följeslagare under många år. Jag har låtit den vara en vägvisare. Det innebär att den ibland tar mig på villovägar, men det är bara för att jag också ska se att det här var ytan mig. Men det finns något djupare under till som den egentligen handlar om. Till exempel så kan längtan efter en bil handla om att jag egentligen längtar efter friheten att kunna färdas och ta mig till olika platser. Längtan efter att stå på scen kan handla om den djupaste längtan av att bli sedd i allt jag är. Så för mig är längtan, jag verkligen bejakar längtan, men det gör inte livet så enkelt. För längtan är en väldigt stark kraft, en väldigt stark känsla. Den strävar ju efter någonting som den inte har, men som den vet finns. Därför är den också jobbig att hantera. För att den suger en mot någonting. Och genom att under årens lopp har bara omfamnat min egen längtan allt mer. Och istället för att döma den försökt förstå, vad är det du längtar efter egentligen? Så har jag kommit att säga att den verkligen också, längtan också vet någonting. Den vet någonting djupare i mig, men jag behöver genom de här lagerna av självupptagenhet, medvetenhet och ända ner i det undermedvetna. Så igår så plötsligt satte jag ord på den allra djupaste längtan. Och nu tror jag faktiskt att inte detta, jag tror inte det finns en djupare längtan denna. Utan jag tror att jag mötte upp kärnan i min längtan. Verkligen fröet i min längtan. Och det är en hunger, är det, och en törst. Det är en längtan efter att vara älskad. Inte efter att älska, utan efter att vara älskad. Vad som var så fint att se också, det var att jag såg att den längtan jag har idag som kvinna, och nu är det kvinnans längtan i mig. Men under väldigt lång tid, under väldigt många år, kanske egentligen i hela mitt liv, ända fram till nyligen, så har det också egentligen varit barnets längtan i mig. Men att barnet fick inte den hungern mättad och den törsten släckt. Och därför så har det barnet följt med mig som ett hungrande barn. Och idag så är det då också kvinnans längtan i mig. Längtan efter att vara älskad. Vad är det då jag... Vad? Älskan? Vad då älskan? Precisera Ja. Barnet i mig när jag var liten. Hon längtade efter en pappa. Verkligen längtade efter en pappa. En pappas kärlek helt enkelt. Det är inte samma som en mammas kärlek. Ett barn behöver både och. Det är viktigt att få den mättad som flicka.
så att inte jag söker fadern i menen sen. För det sker naturligt, det kan man inte vara för. Fadern är inte, tänker jag när jag satt och funderade idag på det, det behöver inte börja vara pappan, men han är liksom botten på det. Men för mig, så när jag tänker tillbaka när jag gick i skolan, så var det också faderligheten. Hos en lärare till exempel. Jag hade världens mest fantastiska magister i mellanstadiet. Magister Per. Och jag tänker att han var gudasänd. För där var inte min pappa mycket att hora för, kan jag säga, hemma. De var dessutom skilda, mina föräldrar. Men magister Per var en sån trygg fadersgestalt som jag kände att, men han ser djupet på mig, i mig. Han vill mig väl. Han vill dela med sig av sin livserfarenhet och kunskap. Inte bara ämnena i skolan, utan han lär mig också någonting om livet. Han var underbar, den bästa läraren någonsin haft. Det kan vara en tränare. Jag hade en jättefin tränare i fotboll. Hjärtat där, han var pappa till två av tjejerna i laget. Han var också fader. När jag fick problem och fick så ont i mina vader efter matcherna, så satt han liksom och masserade vaderna. Det är faderlig omsorg. Han såg till att vi alla kunde liksom, han körde oss till matcherna. Det var inte bara att han var tränare och lärde oss spela fotboll. Han visade också omsorg och kärlek. Underbar tränare. Och när jag tittar på mitt liv, då ser jag att Gud har försvett detta om alla människor. Och har på något vis inte kunnat ersätta min pappa, men han har försökt kompensera på något vis. Så känner jag. Den första som fick kompensera det var min systers pojkvän. När jag var liten. Kanske när jag är mellan 4 och 6 år eller något sånt där. Sen dör han. Och då är det som att förlora min pappa. Jag förlorar min pappa där, så känns det. Och sen blev det liksom magister Per i skolan. Och jag hade en fritidsledare. Jag gick alltid på fritidsgården. Och där fanns det en manlig ledare som jag också kände att jag kunde ty mig till. Också fysiskt. Fotbollstränaren. Alltså så att faderliga män som är då äldre än mig. Och där jag känner att de bryr sig på riktigt. De vill mig väl. De försöker inte liksom utnyttja mitt behov av närhet eller att bli sedd. Idag finns det en längtan fortfarande kvar. Som kvinna längtar jag fortfarande efter en fader. Och idag har jag hittat en fader i Gud. Och som vuxen kvinna, varför behöver jag en fader? Jo, jag behöver hela livet en fader som delar med sig av sin livserfarenhet, sin visdom, sin kunskap, som alltid finns där att söka stöd och veta att han älskar mig rakt igenom. Han ska aldrig utnyttja mig på något sätt. Han ska aldrig nedvärdera mig, aldrig kränka mig. Han kommer med allt jag behöver. Om jag liksom kommer och säger, snälla pappa, nu saknar jag det här och det här till mig eller till mina barn. Snälla, hjälp mig. Jag behöver mat, jag behöver pengar, jag behöver husrum, jag behöver din axel, jag behöver ditt stöd, jag behöver din erfarenhet. Ungefär som när man var lite yngre och skulle flytta hemifrån, så vill man ha en pappa som bar möblerna för att de var tunga. Eller. Det är faderliga. Den längtan finns fortfarande. Och den mättar jag idag hos Gud som fader. Den kommer aldrig att försvinna. Och jag är därför så glad att jag har en tro. För jag har ingen pappa. Och ändå har jag ju det nu. Och dessutom så är världens bästa pappa. Som aldrig någonsin säger att han inte har tid med mig.
Utan alltid, alltid, alltid. Bara fortsätt också servera raps och humlor och myror och allt vad jag behöver. För matens skull. När jag var barn, jag har två äldre bröder, så hungrade jag efter en storebror. Jag hade två storebröder, jag har fortfarande. Men jag hungrade efter en storebror som stod upp för mig. Som höll mitt värde, som beskyddade mig, som räddade mig när de var dum i mig. Som var beredd att slåss för mig. Så om det kom någon, om det var någon pojke var dum i mig, då skulle min bror komma där och klippa till honom. Jag längtade efter det. Jag har två jättesnälla storbröder. Men den rollen har de aldrig haft. Den längtan finns kvar. Och den, rakt genom skola och arbete, så har den längtan efter en broder, kan man säga. Det symboliserar killarna i klassen, männen på arbetsplatsen. Så det är alltså systrar och bröder som människor, helt enkelt. Och nu blir jag rörd, känner jag. För den längtan, den är så stor i mig. Att som kvinna liksom värnas som en syster för männen. Och det känner jag att det har inte heller alltid varit så i skolan. Eller på arbetsplatser. Utan många gånger så har det varit tvärtom. Att jag som tjej har stått upp för killar i min klass. För killar på min arbetsplats. Att jag någonstans har försökt vara den syster och det syskon som jag önskade att killarna skulle vara som en bror för mig. Men också det har jag funnit, att i Jesus har jag en bror. Han är den bror som är fullkomlig. Som aldrig någonsin sviker mig. Aldrig. Som aldrig någonsin ser ner på mig. Eller är arrogant. Eller kränkande. Eller förnedrande. Eller något liknande. Aldrig någonsin. Därför tänker jag och tror också. Och jag vet ingen annan väg för kvinnan att helas. Än genom Kristus. Jag vet verkligen ingen annan väg. Därför jag är övertygad om att kvinnan och det inre barnet, flickan, hon behöver en fader och hon behöver en broder. För våra bröder har, nu pratar jag inte om mina biologiska bröder, men bröderna i männen, de har våldtagit oss, kränkt oss, gjort oss till sexobjekt. Där är så mycket som de har gjort mot oss. Som vi bär med oss och som vi måste helas ifrån. Liksom männen måste kliva in i Kristus och bli lika honom och se att det finns ingen skillnad på män och kvinnor. Vi är tillsammans Guds avbild. Mannen behöver kliva ut ur sin över ner från tronen han har satt sig på. Han behöver ner och tvätta faktiskt mina fötter. Och tjäna helt enkelt och se att det är rätt position att befinna sig på. Och sen så är det den andra längtan som jag också har burit med mig ända sedan jag var ung flicka. När puberteten slår in och sexualiteten och pirret i kroppen som jag inte fattade vad det var. Ända sedan dess så har också hela min kropp längtat efter att vara älskad av mannen.
också älskad av fadern, älskad av brodern och sonen, om man säger. Också av sonen, sina egna sönerna. De yngre pojkarna, det är också viktigt, känner jag. Men, och älskad av mannen. Det är den djupaste längtan. Och då är det verkligen separerat så att älskad av en man fylld av helig ande. Inte en som ska vara som en pappa till mig. Det är inte pappans kärlek från mannen jag vill ha. Inte broderns kärlek från mannen jag vill ha. Inte sonens kärlek, för då blir jag mamma. Inte den. Mannen. Mannens kärlek till mig som kvinna. Älskar av en man fylld av helig ande. Jag längtade efter det som en liten flicka. Faktiskt långt innan puberteten, om jag tänker efter. Jag var kär redan när jag var... Jag var mindre än 6 i alla fall. För jag minns honom fortfarande. Han var en grekisk, 2 år äldre än mig, bodde på min gård. Han var den sötaste pojken i världen, tänkte jag. Att han ville jag gifta mig med när jag blev stor. Jag var nog kär i honom ända upp till i högstadiet, tror jag. Så det har funnits... Det är lika starkt den längtan efter att älskas av pojken, var det då. Tonårsgrabben sen, den unge mannen, eller idag den mogna mannen. Den är fortfarande lika stor. Men att han behöver vara uppfylld av den helige ande. Kom inte och sök kärleken i mig som inte mamma gav dig eller systern gav dig, eller som du liksom inte hittar hos Gud. Det kan jag inte. Jag vill inte vara det. Låt mig vara kvinna. Det är den djupaste längtan i mig. Älskad av fadern, älskad av brodern, älskad av min son, älskad av mannen. Då kan man ju undra med kvinnorna. Men jag känner redan deras kärlek. Den är mättad. Och jag fortsätter att ta emot den kärleken. Från min mamma. Från systrarna. Från döttrarna. Den har alltid funnits där. Kvinnor är väldigt bra på att älska. Vi behöver lära oss att ta emot kärleken. Män generellt är väldigt bra på att vara älskade och behöver älska. De behöver gå ut ur sig själv och vi behöver ta emot. Detta skriver jag till er som tror på Guds sons namn för att ni ska veta att ni har evigt liv. Och vår frimodiga tro på Gud är denna. Om vi ber honom om något efter hans vilja, så hör han. Jag vet med varenda cell i min kropp och allt det tomrum som jag är faktiskt mest uppfylld av som människa, utan att man tror det. Nu kom vinden ett ögonblick bara. Jag vet med hela min varelse att det är Guds längtan och vilja för mig. Det är att jag ska vara älskad av honom. Genom fadern, sonen, brodern och av mannen. En man fylld av helig ande. Jag tvivlar inte en sekund. Jag tror att Gud, jag tror faktiskt att de håller fest i himlen nu. Bara gläds. Äntligen är hon där. Att det handlar om just det. Att öppna för att verkligen vara älskad. Rakt igenom. Till kropp och själ och ande. Till far, att ta emot faderns kärlek. Att ta emot brodern Jesus kärlek. Och att ta emot min sons kärlek. Och att ta emot en mans kärlek.
helig ande på det hållet genom mannen. Och också att ta emot helig ande direkt från Gud genom att liksom bara vara öppen för inspiration, möten som värmen, livet, liksom att ta emot livet genom helig ande som kommer från en människa som kommer på besök eller inspiration som kommer till mig eller solen som lyser på mig. Helig ande, livet själv, att låta det också älska mig. Då tycker jag att det är så skönt att liksom kunna avsluta och veta att om vår frimodiga tro på Gud är denna, om vi ber honom något efter hans vilja så hör han oss. Och detta är ju hans vilja. Att jag ska ta emot all den kärlek han har och vill ge mig som kvinna. Och om vi vet att han hör oss vad vi än ber om, så vet vi också att vi får vad vi ber honom om. Och igår så dök en lustig tanke upp i mig. Jag kände mig så otålig. Jag tänkte, vad är det för en otålighet som jag bär på? Jag förstår inte riktigt vad den är. Jag känner inte riktigt igen den, är annorlunda. Och när jag var med den känslan av otålighet så var det som om jag befann mig där med Gud som fader och Jesus, min bror. Och det var som om jag vankade omkring tillsammans liksom i deras gemenskap. Otålig och stressig och stressad och frustrerad och förväntansfull. Det var som om jag gick och väntade på att min man skulle komma hem. Kommer han inte snart? Den känslan. Kommer han inte snart? Som om han hade varit ute i krig eller någonting. Jag vet inte, varit iväg på en lång, lång, lång resa och varit försvunnen liksom hela mitt liv. Och det var den otåligheten som jag kände. Jag kunde inte låta bli att le åt mig själv lite. Men Gud, du är som en kärlekskrank kvinna som otåligt väntar på sin älskade som är på väg. Du vet bara inte vilken dag han kommer. Men att han är på väg, den känslan var det. Det var faktiskt rätt gulligt. Det är som att liksom gå på tå lite. Bara, men kom han snart. Hur ser han ut? Vem är han? Och att det är en väntan på helig ande. Och så får vi se på vilket sätt helig ande kommer till mig. För mig är helig ande den stora älskaren. Helig ande kommer med liv och kärlek. Han berikar och befruktar. Yes. En kvinnas bekännelse om kärleken. Så känns det så. Här är min hatt och min sjal. Tack för att du har lyssnat. Hoppas vi ses imorgon. Hej.